Här är vi alltså på My Dog, Josefin går barnvandring. Där står fanklubben på utsidan. Och så tycker folk att agility folk är roliga. När de går barnvandring, då finns det i alla fall hinder som man kan titta på. Här har vi en platt matta. Och folk springer omkring och smånynnar för sig själva, lyssnar på musik, dansar, förutom Josefin då. Hon är fullt upptagen med att koncentrera sig på annat. Men som sagt, agility folk är ju jättekonstiga.